Tjenare nobs och välkomna till Tibbidi Teiban spelar. Som ni ser så är jag på bra humör idag. Och det svåraste gamemodet i Overwatch finns att spela Hero Gauntlet. Och jag lovar mig själv att jag inte ska ragea. Jag ska inte ragea. Jag ska vinna den här matchen. Jag spelade den innan och jag kom på 7:e plats. Det är inte ett skämt. Så att förbered er. Om ni har barn i närheten så okej, bra. Tja, lalala. Alltså jo, vi kör lite warm-up här då. Det dödmatch som det heter. Här har vi en makrille. Oj, här var en till McCree. Hallå, hej, nej men gud vad trevligt. Oj, varför skjuter ni alla på mig? Alltså varför skjuter det här spelet alltså? Vi är bodensare. Jag tänker att det är många som känner igen sig i den ramsan. Nu kör vi. Det är Mystery Gauntlet. Nej, vad heter det? Hero Gauntlet. Och om jag inte vinner den här matchen, då så hoppas jag att du att jag vinner nästa helt enkelt. Nej, alltså det går inte. Jag har inte. Det börjar väldigt, väldigt dåligt. Jag skyller på atmosfäriska störningar. Där var det en kille, han har faktiskt kommit förbi ett steg. Alltså, att folk är så bra i det här. Alltså jag fattar inte. Man kommer också alltid på otur. Nu hade jag ju, var jag ju väldigt, det var ju ganska dåligt aimande där i början liksom. Jag fattar inte hur jag kan ha så otur i det här. Game of it! Okej. No, det var ju ingen rage, Tabarino. Det var ju ingen rage. Alltså, herregud, vad vill du? Okej, nu har hans heal slut i alla fall. Kan inte jag bara få göra som alla andra gör på mig hela tiden? Med precis sådär. Jag blir låg och då skjuter en fära mig från... Nej, men i alla fall, jag hoppas att ni har mått riktigt, riktigt bra och... har haft en, alltså det här är topp 500, det är topp 500 Hero Gauntlet alltså. Att ni har haft en kanon bra vecka hittills alltså. Och det var ju jättemånga som tunade in på min, NEJ! Ofta det, alltså jag hade han, alltså jag gjorde så en miljard skada alltså. Nej, alltså jag kommer aldrig. Med ditt lilla äckel. Nej. Hur många assist kan man få? Det var en Junkrat som typ sköt mig i luften. Jag måste säga det. Ja, det var ju han. Ja, det var många som tunade in på min och L22ans stream. Det uppskattas ju väldigt mycket. Och som ni vet säkert, om det nu någon som har levt under en grotta i den senaste tagen, så har jag ju, jag streamar ju på Twitch. Jag körde ju en liten, men alltså stick från jorden. Jag träffade henne när hon pushade mig. Alltså det här game modet. Tur att ni inte hörde mig där. Jo, jag fick en. Nej. Alltså, det var jättekul i alla fall. Vi är ju på Twitch och det finns ju i beskrivningen en länk till det. Uff. Och där, alltså jag dök in jättemånga svennebananer nya followers den dagen vi körde. Det var väldigt kul. Nu ser ni nu. Nu går det inte skit längre. Alltså jag fattar. Alltså det känns på riktigt som att inte ett skott kan gå vidare. Alltså kommer ni ihåg? Kom ihåg mig. Alltså minst, kom ihåg mig som någon annan. Alltså det här var typ femte försöket på en sån här. Varje gång den är i arcade, om jag missar den någon gång, då får ni gärna skriva till mig på Discord eller Twitter eller Instagram eller något, så att jag testar igen. Alltså jag har inte ens kommit förbi sen jätta den här gången. Alltså jag, okej. Tjena Hans.
Alltså hur ska det, hur kan en robot som skjuter bollar vara så sjukt svår att sikta med? Och så nu kommer det en Doomfist. Det kommer de fungerar de sig på lilla mig. Alltså jag har 6 kill. Alltså jag har 6 kill. Sorry. Jag skulle inte göra det. Där har vi en snubbe, han vill fightas. Oj då. Ha! Yes! Woohoo! Han har 2 kills typ till att vinna. 4 kills. Såg ni? Alltså det handlar inte om, det handlar inte bara om att jag är dålig. Utan jag har också monster, mega, jättemycket otur tycker jag. Men... Och så får han ett HP-pack. Ja! Alltså 10 kills har jag i alla fall. Det här är så svårt. Alltså jag, om det finns någon, jag är tveksam på att det måste vara någon bugg. Ingen har ju någonsin vunnit en sån här Hero Gauntlet. Det är ju faktiskt något sånt att det är lite fake, va. Oh my god. Jag höll på att missa. Yeah! Okej, okay, alltså jag känner mig som världens sämsta Overwatch-spelare. Alltså Sveriges sämsta. Men snälla, de dör framför mina, de blir eliminerade mitt framför ögonen på mig. Det går ju inte. Det är ju omöjligt. Oh my god. Vad är alla då? Kom se. Du skämtar med mig. Jag tillvägar var tvungen. Alltså den där fix. Han har dödat mig 1000 gånger. Alltså jag är ledsen. Det här är det värsta jag har med. Det är på riktigt det värsta jag någonsin har... Nej, okej, det är det verkligen inte, men... Oh my god. Alltså, i allvar form, de är bara gubbar jag är dålig på. Alltså, det är bara gubbar jag är dålig på. Det är bara Sombra, online... Alltså tänk om Torbjörn hade, och så kommer Tornado. Alltså om Torbjörn hade slagit mig där för att vinna matchen, alltså då hade jag avinstallerat Overwatch. Alltså jag tror faktiskt inte. Jag lyckades ändå inte. Neran, hjälp! Lägg ner! Oh my god. Hej hej. Okej. Okej, vi gör comeback. Det är Teban comeback. Hallå, akt. Okej, okay, han har också dubbel Torbjörn nu alltså. Åh herregud. Är ni taggade nu? Okej, okay, speed boost. Alltså nej. Jag är ändå nöjd att jag inte kom sist. Alltså jag är ändå nöjd i det svåraste game modet. Man har sämsta oturen i hela världen. Men jag hoppas att ni hade roligt när ni kollade, för det hade jag när jag spelade in den. Overwatch, Hero Gauntlet, det är det svåraste spelet som någonsin har blivit gjort. Och jag är så dålig på Soldier och Sombra. Alltså jag är så dålig på dem, det är helt sjukt. Jag måste ha liksom tappy tappy guys alltså. Wow, bra match. Dra en like så syns vi i nästa video. Ja, där har du den, avslutet.